Hej, jag heter Magnus. Nu är jag faktiskt jobbet. Det är SCB. Där jag jobbar som utvecklare. Häng med! Här är det, SCB. Här gick jag IT Young Professional Program 2014. Eller då satt vi ute i Rissne. Men nu sitter vi här i Arenasalen. I ett sjukt fräscht kontor. Det händer jättemycket spännande saker här på SCB just nu. Vi jobbar jättemycket med microservices, open banking och digitalisering. Jag och mitt team jobbar med bolån och lån. Och vi gör allt för att det ska vara så enkelt som möjligt för kunden. Och här är teamet. Här sitter jag. Vi bygger flera webbapplikationer med React och Redux samt bakomliggande API:er som skickar vidare informationen. Tjena Cici, vad kul att du vill vara med. Så skickar vidare informationen längre ner till bassystemen i banken. Men nu ska jag gå och spela badminton. Under mina 3 år här på SCB så har jag redan haft flera olika roller och arbetsuppgifter. Tycker du att IT Young Professional-programmet låter intressant? Sök nu!